Ulf Kristiansson från gruppen Jerusalem kom till Minstusången med hustru Else-Marie. Det mesta i Ulfs liv har varit dramatiskt, så också hans möte med den kristna tron. Det var min bror, som min yngre bror, han kom hem en dag och sa, han hade varit på, då kom Jesusfolket över till Sverige i den vevan, från Los Angeles, Kalifornien, hippies som hade blivit kristna. Och han kom hem en dag och sa att han hade blivit frälst. Och jag sa till honom, du är helt enkelt, du är inte klok. Vad sysslar du med, va? Liksom slänger bort ditt liv på en religiös grej här och så ska sitta i kyrkan. Och det var den bilden jag hade av vad det ville säga att vara kristen, va? Och den blev ju kraftigt förändrad när jag själv fick se vad det var, va? Men det började så, jag började tänka väldigt själv. Jag var oerhört aggressiv. Min mamma blev kristen också i den vevan, och jag kommer ihåg att argumenterade varenda dag i princip med henne. Tills jag en dag själv fick ju liksom kapitulera. En av de första sånger Uffe sjöng efter sin omvändelse var En liten stund med Jesus. En liten stund med Jesus. Och vad den jämnar. En ny och ljus gestalt. När jag är trött av vägen och allt som möter mig. En liten stund med Jesus. Vad frid den har med sig. När kärlekslösa domar av människor sårar mig. Om missförstådd och sargad från vänners krets jag går. Men en liten stund med Jesus, då killar alla sår. Ja. Så ge mig kära Herre. Jag ger mig ofta då en liten stund med Jesus. I hemmets tyst frå mitt hjärtas djupa är god.